den tvåa slaget. Tvåa, tre, Martin Tork, den tvåa. Och trea, Robin Lundström, kunna råka för den. Vi går till pris. Kanadensen som går att bli prisera. Alltså, ett av de bästa är Gredes, den tvåa slaget. Tvåa, tre, Martin Tork. Bra Linnea! Bra! Snyggt! Jag har fått någon övriga 76 i sidan. Det var bara ett Bra Linnea! Håll där nu! Så!